Hej, du lyssnar på Klart, poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting som kommer med ett nytt avsnitt varje måndag ända fram till sommaren. Jag som hälsar dig varmt välkommen heter David Stjärnholm och jag är struktör. Ibland är det trögt som sirap att arbeta med en uppgift. Vi vet att vi behöver slutföra den under dagen men vi känner ett enormt motstånd. När detta händer mig så handlar det ofta om att jag ska reformulera något, jag ska skriva något eller kreera något. Kämpa inte emot. Arbeta med tre uppgifter samtidigt istället. Tappar du lust för den uppgift du jobbar med, välj några av de andra två att arbeta med en stund så länge du känner dig inspirerad. Tröttnar du också på den, gå vidare till den tredje. Nej, det är inte fråga om att multitaska eller att splittra dig på massa uppgifter i onödan. Snarare är det som trappan till Lustiga huset på Gröna Lund. Du vet, den här delade trappan där vänster och höger fotsteg åker upp och ner om varandra. Står man hela tiden kvar på det ena fotsteget i färden upp och ner så kommer man ingen vart. Först när man kliver av höger fotsteg när det är i topp och då kliver över på det uppåtgående vänstra tills det är i högsta läget och så vidare, då når man till slut övre plan. Gör så här. När du jobbar på en uppgift som inte är direkt akut men som ändå ska vara klar snart och det går så här himla trögt, lägg den åt sidan ett ögonblick. Lägg inte ner arbetet totalt utan ta bara ett avbrott. Plocka ur din att göra-lista två uppgifter till du behöver göra det närmaste. De totalt tre uppgifterna skulle kunna vara de tre uppgifter du identifierat som de högst prioriterade av alla på din lista. Så kanske spelar det ingen större roll i vilken ordning du gör dem egentligen. Börja sedan jobba på en av dessa alternativa två. Om och när du stöter på minsta motstånd, återvänd till den första uppgiften eller börja på den tredje uppgiften. Om du går trögt igen, lägg uppgiften åt sidan och fortsätt med en av de andra två du känner mest för. Innan du vet ordet av är du klar med någon av uppgifterna. Då har du bara två kvar. Arbetar du på tre uppgifter parallellt när det går trögt kan du tillåta dig att bli distraherad. Eftersom du blir distraherad av arbete som också det är värdefullt för dig. Men jag rekommenderar inte att arbeta så här hela tiden för då blir du lätt splittrad. Men när dagen är tungjobbad, splittra dig mellan värdeskapande arbete istället för mellan Facebook, ytterligare en kopp kaffe, en stund på aftonbladet.se och småprat med kollegan. Hur gör du för att komma loss när du kör fast i ditt jobb? Skriv till mig och berätta. Varje knep för att slippa tappa fart i onödan i vardagen välkomnas av mig och av läsarna av strukturbloggen där jag gärna citerar dig om det är okej. Du når mig på david@stjärnholm.com. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.